Då är det onsdag igen och dags för 3S. Vi ska titta fram mot V86 ikväll som går på Jägersro och Solvalla. Fredrik Lindman, har du full koll på hästarna idag? Jajamensan, självklart. Vi tittar väl tillbaka lite grann och tittar på senaste programmet. Det var ju väldigt fin utdelning i helgen. Kan du prata igenom de 3S vi hade? Ja, precis. Det var ju riktigt fin utdelning. Och spiken som vi rekommenderade där, Sackbris, satt ju som en smäck. Skrällloppet hade vi sjätte. Där kom ju den största skrällen också för hela omgången. Och där varnade jag också för en L Wild nummer två där som vann. Vi lyfte ju fram de tre hästar som stod på start. En blev ju struken där, men de två framförallt på start där. Så att det var ju riktigt full träff där. Men sen så försökte vi ju chasa Maestro Crow också. Det var just att han skulle bli över och det var stor galopprisk. Så att det fick man ju rätt på. Han galopperade dubbelt till och med så här. Men han var så bra så han vann ändå. Ja, det var väl lite grann ett ganska trött motstånd också som var trött kört såg det ut som. Men alltså normalt sett ska det inte gå att vinna från det läget efter två galopper, eller hur? Nej, precis. Har man en favorit som är så där stor galopprisk på så här, då är det ju faktiskt ganska... Jag vet inte, men det känns ganska rätt att gå emot den just på grund av galoppen. Och han galopperade ju också, så det var ju rätt så då. Men som du säger, det blev ett ganska märkligt lopp där och han var ju bara bäst då. Han gynnade sig säkert lite av banan som blev också och kändes ju han... Jag hade honom live-rapportering också och höll ju fram det också. Att när banan väl blev så tungsprungen som den blev så var ju han en av dem som kanske gynnades mest av de förhållanden som var. Just det. Ja, så är det ju travet ibland. Det är väldigt många faktorer som spelar in. Och just nu så i den banan som var och motstånd och så vidare så gick det ändå att vinna för Maestro Crow bra. Vi ska ju titta på Jägersro och Solvalla idag. Något särskilt. Det har ju blivit blidväder. Så är det någonting som man tänker på när man rapporterar? Ja, det är väl full fokus att hålla koll på det ikväll där. Jag vet inte om de har haft så mycket kärle nere i Malmö, men de har väl haft kallt. Solvalla körde i tävlingar igår kväll och då såg det ju bra ut. Men vi märker ju, eller vi vet ju nu, att det går ju fort. Det vänder fort och sådär, så att det är nog värt att hålla koll på. Jättebra. Då gör vi så som vi alltid gör i det här programmet. Vi börjar med spiken. Vi går in på spiken och där tittar vi in med hjälp av Travrundens spel på V86-4 som tycker det är här som vi har den med spelvärda spiken i omgången, Fredrik. Nummer 2, Aragorn Ass. Vad säger vi om den hästen? Ja, han gör ju debut för Timo Nurmos här då, nummer 2, Aragorn Ass. Och det är väldigt starka träningsrapporter därifrån. Timo Nurmos hade ju en väldigt imponerande debutant här för några veckor sedan, Bitcoin Dark, som var totalt överlägsen. Rapporterna säger att den här ska vara minst lika fin hemma i träningen. Läget är bra och hästen har ju visat väldigt bra kapacitet tidigare också. Var ju väldigt fin där när han körde sig ledning näst senast och vann lätt. Det ser ut som att han ska kunna köra sig spets även den här gången. Och det, då är det verkligen toppchans. Det känns riktigt bra på Aragorn Ass. Är det någonting som talar emot för att det är ett tag sedan vi såg den? Ja, så är det. Han står lite hårt inne på pengarna, men det tror jag har väldigt liten betydelse. Sen är det ju, ja, det är första för Nurmos. Man kan inte säga 100% säker förrän man har sett honom då. Men allting pekar ju på och tyder på att han ska vara väldigt, väldigt bra ikväll. Och kapacitet som räcker långt där, det har han ju visat också. Så. Trygga händer i alla fall hos Timo Nurmos. Vi har 42% i nuläget. Är det en siffra som Travrundens spel tycker är rimlig? Vad lägger ni i vinstchansen? Ja, han kan nog upp lite till mig. Min tro är i alla fall att han vinner det här loppet mer än 50 eller en varannan gång. Då, så att. En bit över 50 är nog en bra spik för att få upp en stabil V86-kupong. Jättebra. Vi har ju 8 lopp på onsdagarna så att självklart är vi nöjda med om vi hittar en bra spik. Och då kör vi med den. Vi går vidare till skrället. För att utdelningen ska gå upp så vill vi såklart titta lite skrällar också. Vi går till V86-5. Det är 10 hästar till start i nuläget. Och här kan det skrälla, säger du Fredrik. Vad beror det på? Ja, men det här är ju ett långlopp. Långlopp lockar ofta till sig lite väldigt starka, inte helt stabila hästar. Så är det lite ofta när det är långlopp. Det är ju sådana hästar som passar där ofta. Det här är ett långlopp över 3 volter. Många som är väldigt, väldigt kapabla men också lite osäkra. Vilket gör att man nog gärna ska ta med ganska många hästar här. Jag har exempelvis nummer 2, Isco Boko, är ganska säker på, är kanske bäst till och med i det här fältet. Han var bara 5% i nuläget.
Kollar man loppet näst senast, så stod han 20 meter bakom Totte Face och Ornella bland annat. Galopperade dessutom och var väl säkert 100 meter efter de två då, efter 500 meter. Sen kom han tillbaka starkt, var inte långt efter dem i mål och gick starkast över allihop över upploppet. Nu står han samma start som dem. När man sköter han sig i Skobok och då tror han är bäst. Och han är bara 5%. Galopprisken är hög. Så att det är ju, och det är lite som med de här tuffa stayerhästarna. De är osäkra, väldigt starka och kapabla. Så att, ja, det är svårt att räkna på löpningsscenario och så vidare. Vilket gör att det blir öppet. Vi har ju en av dagens mest betrodda hästar. Och det är ju nummer fyra, Arvid SH. Som ligger på 53% i nuläget. Är det någonting du har tagit i beaktning att den inte ska ha så stort favoritskap? Ja, han är väl kanske den som... Han är ju väldigt stabil och han är ju väldigt bra också. Men han är ju framförallt stabil också. Så det är kanske därför många söker sig till honom då. För att det känns som ett stabilare kort än att spika någon sån som Misko Boko eller Happy Few och de här. Eller Ordinello från knepigt läge. Så det blir lite grann en nödspik spik på honom då. Så att för många tror jag. Och över 50% är alldeles för högt. Med tanke på att det finns flera konkurrenter som säkert är åtminstone lika bra om de bara travar. Så även om flera av de här andra hästarna vid sidan om Arvid S så kanske kommer att få problem, så är det en eller ett par av dem som kommer att göra det bra. Och då kanske det inte är så mycket att förlita sig på då, nummer fyra Arvid S. Eller kan man resonera så? Ja, men precis. Någon av de andra, ett par av de andra kommer att sköta sig. Frågan är vilka. Så att, ja. Ja, vi försöker ha med så många som möjligt i V86-5 antar jag. Och så går vi vidare till vår sista avdelning. I vår sista avdelning så har vi ju chas och vi går till V86-3 där travaren spel har hittat en häst som har fått lite för mycket förtroende. Nummer 3, Utah Broline, som ligger på 25% i nuläget. Kan du berätta varför ni väljer att chasa denna, Fredrik? Ja, det här är ju, till att börja med så är det en väldigt, väldigt fin häst. Och som Peter Unterstein alltid har sagt, tränar otroligt mycket bättre än man har visat på banan. Det är en riktig glänsare här. Men han har haft problem. Han har inte vunnit särskilt ofta. Ojämna prestationerna. Därför har han ju blivit kastrerad nu efter senaste starten. Peter Unterstein säger att hans blodvärde som har varit dåliga till och från. Och därför de ojämna prestationerna. Blodvärdena är stabilare nu. Och hästen känns fin. Men man vill gärna se det på banan innan man köper honom till så hårt betrodd som man är just nu. Därför känns det här, för mig känns det mer som en väldigt intressant häst för framtiden om man börjar fungera, om man börjar stabilisera sig och levererar som man tränar. Men innan man gör det så tycker jag att han är alldeles för överspelad just nu. Vi har ju alltså 12 hästar till start i nuläget. Jag vet att Trollnäs spel har lite annan ranking än vad spelarna har, marknaden har i dagsläget. Vilken häst tror ni mest på utav de här 12? Nej, men om man lyfter fram någon som just nu i alla fall är väldigt spelvärd också, så är det ju nummer 1 Valeria Vareko, som var sämre senast, men har ju visat innan där att hon är väldigt startsnabb och trivs ypperligt i ledning. Har fått stryk 2 gånger från ledning visserligen, men då också stått för väldigt starka prestationer och mött bra hästar, alltså väldigt bra hästar. Normalt sett så tycker jag att det ser ut som att hon har bra chans att leda det här loppet runt om. Jag tror att spel rankar en häst på 15% etta i loppet, så ska man nog ta rygg och absolut ha med den på kommongen i alla fall. Vad har vi för möjligheter till jackpot ikväll då? Vad vet du vad det rör sig om för pengar? Ja, precis. Det var ju relativt enkelt förra veckan, så det blev ju jackpot på 5-1 och 6-1 blir det. Det blev jackpot, så det är 7 miljoner som har gått vidare till kvällen. Så vi har en jackpot och då är det alltid extra intressant att spela. Ja, de ska vi se till att ta lite av. Det gäller att lyssna till live-rapporteringen som alltså börjar som vanligt på onsdag klockan 18.00 och pågår fram till första start 20.30. Och något annat som du tänker på eller ser fram emot under kvällen, Fredrik? Nej, men det blir ju extra viktigt som alltid nu då, att hålla koll på bana och lyssna på intervjuer när de börjar värma hästarna. Och så här. V86-spelet är ju en fördel så att nästan alla hästar hinner värma innan omgången drar igång. Det är framförallt där man kan hitta lite edge och lite fördelar mot de andra spelarna kanske, eller de flesta andra, om man kan få lite intryck och känsla efter värvningar och hur vissa hästar klarar bana och sådär. Låter jättebra. Då ser vi fram emot kvällens 8 lopp och så önskar vi alla er som tittat på detta lycka till. Lycka till.